är nu på ett ställe som heter Ervidell. Och det är en sjö. En liten sjö, ja. Och där sitter Per Karlsson. Så här ska vi nu stå i natt. Och vi stannar förmodligen imorgon också. Det ska bli jättefint väder här imorgon. Galopperande solsken. Inte så himla varmt, men det är ju så när man tar sig en bit ifrån kusten och lite högre upp så blir lite kallare genast. Och här kan ni se en liten stig sticker ut där, så när vi kom fram här så tog vi en liten löptur. Och sen så körde vi lite TRX-övningar och sådär. Så att vi får dagens träning. Och nu har jag tagit fram en annan liten gadget som jag har, ett sånt där litet gasolkök. Jättebra som komplement. Väldigt billigt på Biltema. Hej, är du hungrig? Nej, jag åt ju förut. Jag åt en jättegod sallad. Ja, det gjorde vi. Som jag hade. Såna goda tomater. Som jag har köpt. Nej, de köpte jag. De var så här stora. Så stora. Ja, de ser ut som meloner. De ser ut som pumpor. Ja, de ser ut som pumpor. Alldeles mjuka inuti och bara jätte goda. Det är svårt att förklara konsistensen. Mm. De är inte som vanliga tomater. Nej. Helt enkelt. Det är bara vi kvar här. Nej, de där nere också. Och de åker fyrhjuling. Nu ska vi åka med våra bikers. Våra cyklar. Är det lite pollen här tycker du då? Lite grann. Vad läget som ett as i morse. Hur är man då när man är läget som ett as? Nej, men du vet, man känner sig helt dimmig och det är ögonen man får liksom, och det kliar och att, vi bor ju liksom i en djungel av blommor. Vi bor i min lilla värld av blommor. Finns det plats för alla och en var? Nej, men skämt och skidor. Rätt jobbigt att vara allergisk. Mm. Hej. Hej, hej, hej. Men du är inte så allergisk, va? Nej. Nej. Nu ska vi... Jag är inte så allergisk. Nej. Nu, hon är inte så allergisk. Hon är inte så allergisk. Det är så typiskt. Jag har allt. Allergi, torgskräck, nej. Nej, men jag har massa, hon har ingenting. Det är bra. Det är inte så, jag har ont i knät. Ja, du har ont i knät har du. Ja. Man glömmer så lätt hennes smärtor när ens egna är så stora. Eller så gör man dem stora. Hej. Hej. Mm, men nu ska vi cykla. Ja, nu ska vi göra så här. Nu ska vi cykla. Vi sprang här igår. Jättefint. Och gött att springa här. Jättebra. Men nu ska vi cykla bort till ett annat ställe och se om det går bra att springa där. För ni som följer oss när vi springer inte så långt, men vi springer varje dag. Så vi brukar springa 1,6, 2 kilometer, någonstans däremellan, varje dag. Och har gjort så nu i, vad är det, 365 dagar eller? Nej, Yvonne gjorde en restart för 2 veckor sedan, 3 veckor sedan. Jag var på 18:e dagen nu igår, så det blir 19:e dag. 18:e dagen i sträck då. Och jag är med på, det är min 9:e då eller någon. Jag har hängit 12 då. Ja, det blir min 12:e idag. Det blir min 13:e dag idag. Vi står här som sagt i Portugal vid en liten sjö. Ja. Gott om fåglar och ett jäkla liv på grodorna på kvällen. Ja. Man hör dem, vet du, det är... Alltså de är som syssor brukar vara, fast det är grodor. Man hör dem väldigt tydligt på kvällen. Så, psh, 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 psh. Men det är wow. Det måste vara miljarder grodor här nere i den här pölen. Men i alla fall, nu ska vi cykla en bit och sen ska vi kolla om vi kan springa där. Och sen får vi ta det därifrån. Hej då för nu. Ska du också säga hej då för nu? Ja, hur går det då? Jag vet inte var du är någonstans. Är du bild? Ja, jag är med. Hej då för nu. Hej. Nu checkar vi ut härifrån. Vi har stått vid en sån här sjö här i 2 nätter nu. Jättefin plats. Trevligt på alla möjliga sätt. Något som är väldigt intressant, det är att fåglarna sjunger på dagen och på natten sjunger grodorna. De är väldigt många och de låter.
ute på hela natten. De är jättemysiga. Fryser du lite? Nej. Alltså det är... Nej, det gör jag inte. Det är ganska skönt. Det är lite som... Ja, jag tjatar om det, men det är svensk sommar. Ja, nej, men det är lite mörrigt så här på morgonen. För nu är det lite disigt och dimmigt här. Men det är ju så det är. Och nu ska vi tillbaka till Castro Verde. Torgens skrivare. Vi ska skicka ett dokument. Vi behöver tvätta lite. Och vi behöver ta på en skrivare på grund av att vi måste skriva ut ett dokument som ska signeras och sedan skannas in. Ja. För att vi ska få resegaranti så att alla våra gäster och kunder ska känna sig trygga. Precis. Och det där kan ju jag ingenting om. Men jag ska försöka lära mig lite. För jag kan inte bara logga mat och montera cyklar och gräva diken och hugga ved. Du kommer få jobba sen när det är väl dags. När vi kommer till Björkås, Vimmark och när vi kommer och ska börja jobba. Ja, nu hotar vdn, nu snurrar det lite till. Nu hotar vdn i vårt lilla företag att jag ska få jobba när jag kommer hem. Skulle inte tro det. Nej, jag bara skojar. Det är klart vi ska jobba. Men ha det gött så länge. Tack för nu. Det är en vita här bakom. Vad säger du? Hej. Jag håller på att plocka fram lite möbler och sådär. Ja. Ska gå och tömma toan och sådär. Vi är tillbaka på Castro Verde. Castro Verde. Så nu ska jag till receptionen och skriva ut ett dokument och växla lite. Växla kanske. Lite pengar. Kanske vi kan få tag i en tvättmaskin lite senare eftermiddag. Ja, det är alltid bra. Ja. Tänkte jag att jag skulle tvätta lite grann. Ska vi se då. Och det jag kom på nu, det var att jag gick hela vägen hit ner utan pengar. Inte smart. Och ledigt var det och allting. Men jag kan visa hur det ser ut i alla fall. Snurrar det som min mamma säger. Här har man såna här käcka små. Man kan handtvätta. Det är alltid bra. Och här finns en maskin. Och här finns en maskin. Och där finns en torktumlare. Just här kostar inte så mycket. 2,50. Alltså 30 kronor kanske. För en tvätt. 2,50 euro. Men nu ska jag gå tillbaka. Och hämta pengarna. Så är det när det huvudet är med. Jag fick i alla fall med mig pengarna. Eller för tvätten och tvättmedel. Här borta står vi. Där någonstans ser jag våran bil. Hej! Hej! Jag hade med mig tvätten och jag hade med mig tvättmedel, men jag hade inga pengar med mig. Nej, jag hade inte tvättmedel heller, ser jag där nu. Nej, och inte soppåsen heller. Nej, det glömde jag. Men, så det var bra att jag fick gå tillbaka. Ja, men ja. Pengar vill jag ha. Ja, det ska du få. Stålars. Stålars. Give me money, money, money. Money makes the world go round, the world go round, the world go round. Money makes the world go round. Ska vi se. Det är nästan alla våra jordar. 2,50. 2,50. Ja. Tackar, tackar. Så, varsågod. Ja. Tappar ni inte pengarna, lilla vän? Nej. Så. Hejdå. Hejdå. Hej. Vi har varit ute och sprungit lite här i
Castro Verde. Mm. Har jag varit ute och sprungit. Och där är jag. Och där är fru C. Jag ville visa bara för att vi pratar med våra svenska grannar. Ja, jag förstår. Vi har letat i våran husbil efter vårt lilla sytillbehörskit. Vi hittade inte det, men så hittade vi på svenska grannar och de hade ett kit, en liten gullig låda som de har ställt här hos oss. Ja. Så vi kan laga våran mopp. Kolla, titta vad bra. Ja. Ha? Gud, det är superbra. Gulligt. Med måttband och massa saker som inte känner till vad det är för något, men det är nog bra. Oh, syslöjden var man inte så vass. Det var bara det jag ville visa. Tack, älskling. Du kan så jag vet inte riktigt varför jag hade den här handduken där framme, men det fanns säkert en anledning. Jag har torkat i rutorna eller någonting, eller så. Ja. Eller vad vet jag. Jag vet inte. Jag vet bara att nu lämnar vi snart Castro Verde. Och åker mot Mertola. Ja. Så jag startar väl flygplanet. Gör du det? Det är bra. Mm. Så, tjoho, åk lite bakåt så får vi se om det är något som ramlar. Men det är som man glömmer alltid något. Eller jag, eller vi. Vi har en tendens att glömma, att sätta fast vissa grejer. Ja. Så, då mot Mertola. Om jag minns helt fel så var det bara ut till vänster, genom rondellen, ut på motorvägen och så körde man runt ner så. Så kom man till den här. Ska jag åka den? Inte den långa, eller? Nej. Så mycket papper det blir. Kvitton. Sån där. Fyller buss. Nej, jag måste titta här. Packlista husbil Europa. Vet du vad jag glömde? Nej. Jag skulle skrivit en sån här, fixa huset innan. Stäng av vattnet. Ska på den här listan. Här var liksom så allting som skulle med. Mm. Goodbye my friend. Japp. Yep. We got, yeah, but we got. Ja, det är varmt. Ja, solen är varm. Ja, det är gött, det är väldigt skönt. It's too warm. Ni får ha det bra. Ja, ni också. Och så kör försiktigt när ni åker hem. Och ni too, drive carefully. Yes, you too. You too. Nice meeting. Yes, nice meeting you. And now she's remodeling the car. I don't know. Remodeling the car. So, bye bye. Okay, bye bye. Absolutely. Drive carefully. Yeah, yeah, yeah. And a good health. Same to you. Okay. Och så tänker jag väl att vi hörs väl på sociala medier. Ja, det kan vara roligt. Ja, vi vill. So go in and have a look on our website. So you will understand what we're working with. Okay. So, yeah. Bye bye. See you. Bye bye. Hälsa Björn. Ja. Hej, hej. Hej, hej, hej. Så. Mot Mertola. Ja, Mertola. Hej då. Hej. Wait. Mertola. Ja. Hej allihopa. Nu är vi i Mertola. Mertola. Vi åkte från Castro Verde i morse. Och nu checkar vi in här för några timmar sedan.
Då var det vi och två eller tre bilar till. Och sen dess har det ramlat in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bilar stod där nere. Ja. Husbilar. Så först stod vi framme vid kanten. Precis vid älven, eller ån, eller vad, älven, ja. Men så kommer det en del stora bilar, så kände vi att nej, men då flyttar vi oss lite. För vi behöver inte så stor plats. Nej. Så vi backade bakåt mot muren där. Så där står vi nu. Det blir riktigt bra. Nu ska vi gå upp i den lilla byn. Nu ska vi gå upp i den lilla byn. Filma dig. Filmar du mig? Ja. Hej. Idag så går vi vägen som vi gick igår, som det var lite mörkt. Ja, det var ju kölsvart. Nu ska vi ta en liten promenad. Ja, på natten. Vi ska ha pannlampor med oss. Vi ska titta på den här ruinen och se om det lyser lampor där. Ja, det ska bli coolt. Här är de här som vi trodde skulle lysa då. Ja, lamporna där. Det finns sådana här runt om. Så det är nog jävligt häftigt när de är tända. Det är häftigt inne.
fast inte jag träffar något djur, då skiter jag ner mig. Du är där inne i mörkret själv. Ja, jag var där inne själv. Du är så tuff. Nej, det var så jag sa det. Att om det skulle vara så, så hade jag ju nog kanske skitit ner mig om det hade dykt upp något djur där. Ja. Ja. Jäkla häftigt alltså. Men det är ganska coolt att det är liksom byggt. Alltså man kan ju inte gå igenom här. Ser du? Inte nu kan man inte det. Men tror jag alltså att de bara har byggt till det eller? Nej, jag vet faktiskt inte. Jag fantiserar bara att man skulle kunna gå. Eller också har det varit vakter i de här hålen. Ja, för det är ju liksom någon form av... Men det ser väldigt välbyggt ut liksom. Ja. Där. Tänk om väggarna kunde tala. Där är något, ser du. Det rör sig. Titta där. Precis rakt fram där. En fågel som sitter där. Ja, den sitter där. Den har gått så att den ska vila där. Ja, kan vi inte störa den. Fan vad gulligt. Jag har aldrig sett förut att de söker så att de... Och den är lite rädd. Den andas där hårt. Hur den filmen blir, men jag tror den blir bra faktiskt. Där borta har vi i alla fall det här vackra monumentet med den romiska tiden. Porten där. Ja, det är en gammal... Men jag tänkte vi ska kliva upp på den här lilla bron här. Den lilla bron där. Den är så himla gullig. Och så går vi upp med där. Och det är ju så himla coolt byggt allting. Det kan ju vara roligt att se dig när du bajar ner dig. Nej.